här är ett jättebra tips för dig som har plantor i trädgården som önskar lite extra vatten varma dagar. Ett nyplanterat träd, bärbuskar, pumpor eller någonting annat. En helt vanlig 10 liters hink står bredvid plantan som ska vattnas och jag har gjort små hål, bara några stycken, i botten på den här hinken. Hinken står i en grop, en liten låg grundgrop som kommer att hindra vattnet från att sprida ut sig på sidorna. Och sen fyller jag upp hela hinken, 10 liter vatten, som sakta sipprar ner i jorden och når plantans rötter istället för att, som om jag skulle vattna hela plantan som man brukar med vattenkanna rakt uppifrån, sprida ut sig över ett stort område på jorden och inte nå rötterna då, som ju är det jag önskar. Istället så sipprar vattnet långsamt ner i jorden och kommer då plantans rötter till gagn. Ett jättefint tips nu när det är varma sommardagar.